Hej Sally! Hej! Hej! Nu sitter vi här i din brandstation. Ja. Du har en egen brandstation. Jajamän. Ja, vi ska kika lite på den om en stund. Men först och främst så ska vi lite så ta reda på, vem är Sally? Ja, jag är ifrån Degernäs egentligen, utanför Umeå typ. Mm. Men, och så gick jag skola där. Mamma och pappa höll ju på med jänkar och grejer när jag var liten. Så det är därför. Så bilintresset. Ja. Ja, vi är ju i Bjurholm nu. Det här är ju samma lokal som Jim har. Bara att vi är en våning ner. Mm. Så att, men jag har ju som ingen relation till Bjurholm egentligen. Nej. Mer än att jag har lite polare typ som är härifrån. Och sen så, sen så fanns det en brandstation. Vi ska komma till hela historien varför du nu äger en brandstation. Men bilintresset har funnits med från mamma och pappa. Ja, så att pappa byggde ju minijänkare till oss när vi var små. Okay. Så att, jag började köra jänkare när jag var typ 5-6 år. Och det har alltid varit jänkare? Det har inte varit någon annan typ av veteranbil eller bil? Nej. Det är bara jänkare som har varit hela grejen. Så pappa har ju varit bilbyggare och lackat en massa hemma i garaget typ. Ja, så han har varit självutbildad lackerare? Ja, jo, precis. Ja. Så att, Men du... Hur blev valet för dig då med lackering? Vad var det som gjorde att det är det jag vill syssla med? Ja, egentligen så ville jag gå något så här designaktigt typ. Alltså design tänker vi typ någon, flummig typ av design? Ja, eller men jag ville typ skapa, designa någonting, gå på högskoleförberedande linjer och sånt här. Och så började jag gå design på Midgård och tyckte att det var så tramsigt. Det var inte alls vad du ville. Det var ju mer som så här konst och abstrakta, allt vad det nu var. Så att, skulle se på en blomma och måla känslan. Ja, exakt. Ja. Ja, jätteflummigt. Så jag tänkte att nej, det här är nog inte min grej. Jag vill ju vara säker på jobb och så. Så då bytte jag till Lilja. Och gick och det är Liljaskolan i Umeå? Ja, precis. Eller i Vännäs är den ju. Vännäs, men, utanför Umeå. Mm. Så gick jag billackering där då. Ja. Och sen så vart jag billackerare direkt efter det. Eller jag började jobba samtidigt som jag gick sista året egentligen. Så hade jag praktik. För jag gjorde bort mina ämnen, i vanliga ämnena, i förtid. Så du bara, nu ta bort det här, för nu, jag vill lacka bilar och det är nu. Jag är lite ivrig, men nej. Och så sen, jag tyckte ämnena var ganska lätt. Så jag gjorde nationella proven och gjorde klart allt i förtid. Ja. Så då fick jag ju lediga dagar. Och så valde jag att jobba de lediga dagarna. Men var det här på ren billackering? Alltså på en skadeverkstad? Ja. Umelacken. Och så att, jobbade jag där några år och var förberedare typ sådär. Och så vart jag verkstadschef och var det i några år. Och sen så bytte jag till Volvo lastvagnar. Och så nu lackar jag typ specialbeställningar där. Eller sådär, det du kan beställa i andra färger till. Ja, det är som inte är standard lacksortiment liksom. Så att jag står bara och lackar nya grejer. Nu är det chill och bra. Ja, det kommer inte in några krockskador som ska riktas, utan det är bara nytt. Rost och men är det i Umeå? Ja, precis. För du har väl ändå liksom även rest runt lite grann och lackat? Eller varit inte bara här och lackat? Eller är det, för jag vet, jag har i alla fall sett någon gång att du har varit så... Typ varit i Göteborg, sen har varit utomlands. Jaha, du menar, det stämmer bra. Men det är via Volvo. Ja, det är via Volvo. Då behövde de hjälp i Belgien. Så då flög jag dit ihop med en annan tjej. Och men så det måste väl ändå kännas lite så... De bara, nu behöver vi hjälp i Belgien. Ja. Så skicka era bästa. Ja. Så bara, vi sätter dem på flyg ikväll. Det är ju ganska sjukt egentligen, men väldigt... Väldigt kul ju. Men det var också lastbilar då? Ja, precis. Men mera bättringar typ. Ja. Och så samma grej med Göteborg. När de får jättemycket att göra så skickar de folk från Umeå som jobbar med liknande bättringar. Så att, i Göteborg har jag varit och jobbat 2 gånger och i Belgien 2 gånger också. Ja. Och det är ju då liksom det du gör på dagtid om man säger så. Ja, ja. Så du jobbar lackerare, det är ditt vanliga jobb. Mm. Ja. Men förutom det då, så som sagt, det vi sitter i nu, den här brandstationen. Mm. Hur får man för sig att köpa en brandstation? Ja, jag vet knappt själv faktiskt. Det började väl som en... Jag vet inte vad. Det var en kompis som skickade en länk typ på skoj och bara... Aha, det här skulle du ha haft typ. Det hade varit coolt. Och jag bara, gick in och kollade och tänkte bara... Fan, jag skulle kanske ha haft den där ändå. Och så ringde jag mäklaren och då sa han att visningarna var slut liksom. Och budgivningen skulle börja imorgon.
Och så jag bara, nej men jag måste se den här. Du får fixa den egen. Ja, jag kan inte bara buda direkt. Jag vill kolla också. Nej, precis. Ja. Och så, ja, så han bara, men du hinner inte fixa lånelöften inför imorgon ändå. Så jag bara, vad vet du om det? Ja, precis. Hallå, jag känner bara, folk. Orar inte. Nej, precis. Så jag bara, nej du får fixa en visning. Han bara, ja, okej. Okay. Så då åkte jag hit och så var det bara jag och han, mäklaren. Ja. Så gick vi och kollade och han bara, ja, var ju lite så här... typ kolla på mig, så det hade bara varit rika gamla gubbar typ. Ja, och han bara, vad är det här? Det kommer någon tjej och så bara kommer ska... en liten liten tjej här och bara ja, nej men, och så gick vi runt här och kollade och det var, alltså det var ju så mycket grejer, det var så sjukt mycket skrot, det gick ju knappt att ta sig in dit. Hur länge hade den inte varit brandstation, hur länge liksom hade det stått tomt? För jag tänker alltså, att de... det måste vara länge, 20 år. Ja. Alltså, och den som hade varit här innan, den hade mycket grejer. Ja, det var ju kommun som, okay, hade, som förråd. Typ. Ja. Så de ställde in sina typ, ja, så här, åkgräsklippare och brädor och grejer som var över. Och allmänt allt, bös. Ja, allt som var över ställde de in här. Ja. Typ. Och så, kanske lite halvsvårt att få en bild av lokalen om det var fullt i bröte också. Jo, precis. Så jag, ja, det var ju lite, men jag såg ju ändå ytorna och potentialen. Ja. Så att... ja, så fixade jag, ringde jag banken samma dag som visningen var och fixade lånelöfte. Och så var jag med i budgivningen dagen efter. Så att jag hann ju knappt säga till folk att jag planerade. Och ja, det var inte så. Du var bara, jag får hänga med. Ja, jag bara, ja. Och så budade jag ju hem det. Jag kände bara att jag ska ha den där. Du bara, nu ska jag ha en brandstation. Ja, nu är det dags. Men... alltså tömde de allting eller fick du ta det med bröte som stod? Grejen var att när jag kollade på den här, då hade jag ju brutit ryggen för 3 månader sedan. Okej. Så att jag gick runt i en sån här korsettställning liksom och tänkte först låta dem lämna allting och typ sälja iväg eller sådär, spara grejer som man kan behöva och så. Men i och med ryggskadan så lät jag dem, eller då sa jag att ni måste rensa ut allting. För jag kan inte lyfta grejer. Nej. Liksom. Och då var det så här, inleda med att tömma utan att kunna lyfta något. Ja, precis. 440 kvadrat ska jag tömma med bruten rygg. Så nej, de fick tömma ut allting. Ja. Vilket var ganska skönt faktiskt. Så. Och det kan jag tänka mig, för det blir så här... skönt. Nu kan vi börja flytta in. Ja, börja på noll. Men sen efter det då, om man tänker så, vad är nästa steg? Nu har jag en brandstation. Ja. Vad gör vi nu? Ja, och grejen var att det var så komplicerat i början, för det var kommunägt det här. Ja. Och stod som specialenhet i papperna. Och som privatperson får du inte äga kommun, alltså specialenheter. Nej. Du får inte äga. Nej, för det är liksom enligt detaljplan så var det här en brandstation. Ja. Eller en specialenhet stod det. Ja. Ja. Och då var de tvungna att ändra den koden innan de kunde skriva över den på mig. Men då sa de att du får hyra den i början. Okay. Så jag hyrde min egen brandstation som jag sen skulle köpa i typ ett halvår. Ja. Men jag visste ju att jag skulle få köpa den. Så jag målade ju om då uppe hos Jim. Ja. Hela den våningen målade jag om och bytte belysning i. Det var ju det första som hände typ. Och sen så gjorde jag... ja, egentligen mest typ röjde ute på tomten och sådana grejer. Ja, för det är lite tomt runt. Vi kan gå en sväng och kika lite sen. Men, hur var det sen så bara, nu behöver jag ju hitta någon som vill hyra också. Ja, jag hade ju, Jim hörde jag av sig ganska direkt. Jag vet inte vars han såg det någonstans, att jag skulle köpa. Men hans garage var inte... La du ut typ en film eller en TikTok eller något sånt här när du hade köpt det här? Eller kom det en tidning? För jag vet att jag och Jim, vi pratade om det här i våran podd. Jaha, okej, okay, vad kul! Ja. För jag vet att vi pratade om det typ när det har kommit ut. Mm-hmm. Och sen tror jag vi tog upp den när det liksom så där var färdigt att du, för jag vet, jag såg det på TikTok eller något sånt där, att du hade lagt ut att du köpt det här. Ja, jo. Och jag bara, det här är ju den fick ganska mycket visningar. Ja. Så jag tror liksom så där att det var någonstans där Jim också hade det i bakhuvudet. Vänta här nu. Ja. Nej, så han hörde av sig, kollade på alla fack egentligen. Och så valde han ju det största och bästa. Ja, såklart. Så jag fick inte ha det för mig själv. Nej, det du hade renoverat så bara han tog det. Ja, precis. Nej, så han tog det. Jag tror han bestämde sig för att ta det. Och sen målade jag om allting. För jag tänkte, han kommer ju dra in alla grejer annars. Och så blir det drygt att måla sen.
Så han satte ju en deadline. Bara, nu får du måla. Ja, jag tror jag hade typ en vecka på mig. Sen ska jag flytta in. Nej, så att det var det första som hände. Mm. Och sen facket längst in. Ja. Och så vidare. Och sen så snygga till lite i det som blir lägenhet i framtiden. Ja, det ska bli en riktig lägenhet om man säger ja, så. Ja, precis. En tvåa. Ja, och sen nu då har du ju ett eget projekt som du skruvar lite med. Ja, ja, precis. Och vad är det för någonting då? Det är en 63s Oldsmobile. Ja. Tvådörrars. Och den har du ägt ett tag? Ja, jag köpte den egentligen 2016 typ. Mm. Någonstans där. Men ja, och körde runt med den. Jag tog hem den från, köpte den i Mora och sen körde hem den. Och så typ helgen efter, tror jag det var midsommar eller någonting, byggde luftfjädring på den. Ja, som man gör en midsommarhelg. Ja, det är arbetshelg, så är det sen gammalt. Så, då har man en midsommar jobbar man. Så har det varit förut i alla fall, sa alltid pappa att du måste ha ett projekt på midsommar. Så då fick det bli luftfjädringsbygge. Ja. Och sen efter det så... För då hade jag en annan Olds sen innan också. En fyrdörrars. Ja. Som jag skulle renovera och sådär. Så då körde jag båda mina Oldsar på wheels. Mm. Och så hade jag då två jänkare av någon anledning igång samtidigt. Men sen så började motorn... Ja, det vart väl lite... Den började blåryka lite här för mig. Och då ställde jag bort den. Och tänkte att jag skulle lacka motorutrymmet och hela invändigt och allting. Jag tar det sen. Byta. Ja. Ja. Men nu, det är den som står där inne. Mm. Ja. Men vad är planen med den nu då? För nu är den ju rätt så urplockad, vilket vi kommer se lite sen. Ja. Nu är planen att sätta i en LM7 och 460 i låda till dig. Mm. Så att jag kan bara sätta mig i den och köra till Göteborg. Gå runt på några, åka på cruising där och, typ och sen köra åka hem igen. Ja. Så att det är ju... Och nu har du väl fått ett rätt så intressant samarbete. Ja, om vi kikar lite på vad som står på din tröja. för de är ju lokala, även om det är Övik. Mm. Så, men det var inte någonting som du fick jaga. Utan... Nej, det är jätteroligt att det blev som det blev. För jag har ju liksom aldrig jagat samarbeten alls. Och jag har tackat nej till så mycket skitgrejer. För det, man får ju frågor så. Ja. Men det är ofta inget som är intressant. Men då ringde det ett okänt nummer. Och så svarade jag och bara, hej, det är Christer på Norrlands Custom. Och jag bara, jaha, hej. Du bara, okej, har jag beställt något? Nej. Ja, nej, det har jag ju inte. Men, så han bara, jag vet inte om du vet vilka vi är. Men vi säljer bildelar typ. Och skulle vilja göra ett samarbete med dig. Och jag bara, jaha, jäklar, det var kul. Så det känns ju jätteroligt. Men hade de koll på att du höll på att bygga på den? Eller var det bara de chansa och... Nej, jag tror att de såg VK-artikeln om brandstation egentligen. Men då har jag ju med Oldsen i bilder. Och jag hade väl sagt att jag skulle byta motor i den. Mm. Lite sådär. Så de såg mig i VK, tror jag. Ja, och det är lokaltidningen? Ja, precis. Så det var det. Och sen det de inte visste var, jag har ju handlat bilar av dem hela mitt liv, men via pappas konto. Okej. Så sen när jag sa hans namn, då bara, det här är ju en gammal kund. Jag bara, så att jag vet mycket väl vilka de är. Så. Men vi kan väl gå en liten kik och se. Mm. Så tar vi en liten rundtur och sen så kikar vi lite på din Olds och så ska vi titta lite runt omkring. Så ni får hänga med, så ska vi gå ditåt. Nu är vi i nästa fack i byggnaden. Vi är fortfarande på nedervåningen. Där uppe är gym. Och här inne är de delarna som du har renoverat. Ja, precis. Mm. Så här ditåt kommer det ju se ut så här sen då. Här är det målat och bytt belysning typ. Omputsade väggar och lite så. I ordning gjort, du tänker. Ja. Och här står din pjäs. Ja, precis. Och det var den här vi pratade lite om. Din Olds. Ja, så det jag har gjort då är... Jag har lackat hela bilen invändigt egentligen. Allt utom motorrummet. Med Raptor. Så att det är lite slitstarkt. Ja. Och sen efter jag hade lackat golvet så kom jag på att jag skulle kapa upp allting. Nu bara, det här blir ingen bra. Här ska in en jättestor växellåda. Jo, precis. Så att då kapar jag upp det. Jag kommer få lacka om det sen. Men...
Men egentligen då från första början var det ju då att den gamla motorn som står på golvet där. Ja, den var inte helt fräsch. Den var inte jättebra och då bara, jag lyfter ur den och lackar. Ja. Och sen, nu står vi här. Ja, precis. Och så tänkte jag att då sätter jag i lite modernare grejer. Mm. Så det blir LS, eller LM7. Ja. Och så... Men här kan jag tänka mig då som samarbetar med Norrlands måste vara guldvärt. Men tror du? För att det är sådär motorfesten, delar, allt sånt där. De har väl det mesta som du kommer behöva? Ja, de har väl allt egentligen. Ja. Så att jag är så jäkla nöjd faktiskt. Mm. Men vad är planen? När ska den rulla ut? Ja, så fort som möjligt tänker jag ju. Men... jag vet inte. Någon gång i sommar ska den väl vara alltså körbar och liksom... Så du har liksom inte sådär, jag ska åka på den träffen. Det är målet. Nej, det får bli lite... Men det är lite svårt att få... Alltså, vissa delar som vi inte går att få tag på måste man beställa utomlands ifrån. Ja. Och det är långa leveranstider och grejer. Ja. Så... Men då har du lite att bita i alla fall. Ja, precis. Men det blir spännande att se. Ja. Och sen har du även... Världens största server har du fått där också, såg vi. Jo, precis. Det här är ju hela allt internet i hela kommun har jag ju här. Nu är det visserligen Bjurholm, så det är Sveriges minsta kommun, men det är ändå allt internet. Där är du, där är jag. Så om ni inte sköter er i Bjurholm, då rycker Sally en sladd. Mm, exakt. Så har ni inte internet. Nej, men jag tänker vi går upp och kikar lite. Yes. Alltså, det kommer bli fett. Ja, men det tror jag. Och jag har ju lackat lite patina, så det är många som undrar om jag har lackat det här. Ja. Men det här är faktiskt äkta. Men det här är äkta och kommer förbli så. Ja, faktiskt. Men det här gör du ingenting på. Det här låter du bara vara så som det är. Ja, det får bli så. Jag funderar på om jag ska försöka matcha sidorna och göra en patinalack lite. Ja, för det har du gjort på grejer sedan innan. Ja, precis. Ja. Så det håller jag på med. Och det är inte bara. Nej, det är inte det. Upptäckte jag ju när jag höll på med det. Mm. Men är det liksom helt egenlärt? Trial and error? Ja, alltså verkligen. Jag hade lite teorier i huvudet typ att det borde kunna funka om jag gör så här och så här. Men jag hade inte testat på någonting. Nej. Så valde att testa för första gången på en hel bil. Du bara, varför inte? Ja. Man kan göra på en liten grej. Jag tar en hel bil. Det gick ganska bra. Jag hade tur. Eller skicklighet. Här är det ju in progress då. Mm. Här skulle vi ha haft trust the process. Ja, det här har Sally byggt så att vi ska kunna stå bredvid varandra. Exakt, så. Är vi lika långa? Typ. Ja, så det här är det som ska bli lägenheten. Fortsätter en bit bort där sen också. Ja, det här är 56 kvadrat av 440. Så här håller jag på med, jag ska isolera golvet ifrån. Så jag kryper in med all isolering och häftar fast det med vävet typ underifrån. Och sen så blir det golvvärme överallt. Mm. Så det här blir kök, vardagsrum. Och så sen här inne, innanför är badrum. Ja. Och sen innanför det är sovrum. Ja, så en tvåa liksom. Ja. Mm. Men är det inte tänkt för något du ska bo utan tänkt att hyra ut eller är det... Jag tänkte väl bo en liten stund i det för att ha bott i brandstationen. Så när jag precis. Så du kan säga att du har bott i en brandstation också. Ja, precis. Men in i framtiden så tänker jag väl hyra ut det. Ja, och nu är vi ju den delen som vi filmade. Mm. Där sitter Jim. Snurrar lite grann. Ja. Leviterar. Men vi tänker vi går ut och kikar snabbt. Då får vi se området. Vi har redan varit ute och bekantat oss med Jims parkering. Så. Ja, just det. Precis. Och nej, nu går vi förbi alla mina skrothögar. Perfekt. Fortfarande inte varmt. Du har ju ändå ett brandslangstorn. Ja, det har jag ju. Jag tror det är 12 eller 14 meter. Har du varit hela vägen upp? Nej, för det är tomt. Ja, man kan hoppa in från taket in på första, på den våningen. Men sen är det ju bara tomt uppåt. Okej, det så finns det liksom ingen att stå på. Nej, precis. Men om du ställer en stege så kan du klättra upp och öppna den översta luckan. Ja. Och vinka ut. Men sen fortsätter det ner. Så portarna som gick förbi är där nere på baksidan. Ja, precis. Ja. Så här har vi alla mina bilar som jag inte kör med. Då. Ja, det är lite projekt till sen. Mm, BMW har ju skurit. Nej då. Amazon, ja men den går bra. 240 går också. Ja, såklart. Volvorna går bra. Mm. BMW har skurit.
Yes. Märkligt. Ja. Nej, men då har vi nog fått en, jag tycker det, fått en liten blick av vad det är som händer här i Bjurholms gamla brandstation. Ja, absolut. Nej, så jag tänker vi känner oss nöjda och jag tackar så mycket för det här. Ja, tack. Och sen glöm inte kika in på Sallys sociala medier, de länkar vi där. Gå in på Roadwear, handla kläder, rabattkoden, den kommer där. Ha det gött, hej!